Hej allihopa och välkomna till en ny video. Det är, jag skulle absolut kunna säga svintidigt, är det inte. Klockan är 9. Hoppas jag verkligen inte att den är. Klockan är 8. Och jag var igår på Felicia Aveklevs lansering utav hennes egna sminkmärke. Och det här är då vad jag fick med mig hem. Jag fick en bild på mig själv som togs då. Men Felicia har då i 2 år jobbat med ett sminkmärke som heter då Loud Cosmetics. Alltså, jag tror inte ni fattar hur konstigt det känns att efter nästan mer än 2 års arbete prata om någonting som man har hållit hemligt varje dag och levt ett dubbelliv. Och gud vad det blir mycket kameran nu, vänta. Så. Nej, men jag är så tacksam att alla ni är här ikväll. Ni är sjukt inspirerande, härliga, underbara människor som jag vill fira den här fantastiska kvällen med tillsammans med mitt otroliga team som ser lite överallt i den här lokalen at the moment. Gud, alltså det här känns, jag är så nervös. Men ja, jag har fått lite roliga kommentarer och frågor om jag öppnar en restaurang eller om jag ska släppa ett album. Och nej, det ska jag inte, utan ikväll, eller egentligen den 1 mars 7 på morgonen släpps Loud Cosmetics. Alltså, 2 år som sagt med det hårt arbete. Släpp ett sminkmärke tillsammans med mitt fantastiska team. Fredrik, Tom, Joel, Alicia, Hoddan. Alltså, ja, nej. Jag är bara glad att ni är här. Och vi släpper då 3 olika produkter på onsdag. Vi släpper en ögonskuggspalett. Vi släpper också en mascara och vi släpper ett set med 3 penslar. Och allting är såklart cruelty-fritt, veganskt, recycled material. Vi har vår otroliga box som är gjord av svamp. Så vi använder inga extra paketeringar eller liknande. Man får hem den i sin svampbox. Återvunnet material, fantastiska ingredienser, veganskt för allt och alla. Och ja, tack för att ni är här. Så ja, hon gör inte det här själv, utan hon gör det här tillsammans med, ja, med antagligen massa investerare. Att det är liksom ett helt team. Alltså det är väldigt få som gör en hel sån här resa själv. Alltså det är helt omöjligt. Alltså man behöver ju erfarenhet, kapital, människor med bättre kontakter i form av till fabriker och marknadsföring, e-handel. Det är så mycket att tänka på. Men det är Felicia som är ansiktet utåt och förmodligen äger en del av företaget. Jag vet inte. Det hade man kunnat fråga. Men Felicia här var ju upptagen igår såklart. Men det är så sjukt spännande att vi har ytterligare en influencer som har startat ett eget skönhetsmärke. Så vi ska öppna det här paketet och se hur det ser ut. Jag vet ju. Och det som är intressant då, den här förpackningen som produkterna kommer i, det här är svamp. Så det här är liksom, det här kan jag slänga ut genom fönstret och det kommer förmultna, precis som vilken svamp som helst. Så den här liksom växer så här. Då står det Loud. Stort tack för att du kom och firade denna stora kväll med oss. Vi ser så mycket fram emot veta vad du tycker om Louds produkter. Vi ses online. Så nice. Så ja, jag tänker väl att jag ska sminka mig. Idag, jag ska iväg på brainstormingmöte. Gud vad det är dammigt här eller något. Kan det därför jag nyser hela tiden? Eller så har jag fått bättre syn. Jag ska på brainstormingmöte med mitt golfmärke tänkte jag säga. Jag har ingen golfmärke. Med min golfkanal för att vi ska planera hela sommaren. Så jag vill väl ha en relativt naturlig sminkning. Jag ska visa ögonskuggspaletten. Jag sa det igår att jag fick lite så här Tom Ford-känsla utav den här paketeringen. Om jag har rätt eller fel. Jag har ingen superkoll om man bara kollar på paketering. Tom Ford eyeshadow. De bara, de här inte. Oh, I was right. De har svart paketering. Jag vet inte, själva L-et fick jag bara Tom Ford utav. Vilket är väl det man vill liksom. Okej, paletten ser ut
Okej, de färgerna som jag gillar mest i den här paletten, vilket är väldigt många. Den är väldigt så här sjuk men ändå naturlig. Så, oj, det är väldigt lätt hanterad palett skulle jag säga. Väldigt många matta, för Felicia sa det, jag älskar matta skuggor. Och det gör jag med. För oftast kan man ju få till liksom den här skimriga med typ en highlighter som man ändå ska sätta på ansiktet. Men matta skuggorna, det får man inte på något annat sätt än ögonskuggan. Jag älskar den skuggan, den skuggan, den skuggan, den skuggan, den skuggan, den skuggan. Okej. De flesta. Den, jag kommer kanske inte använda vit mycket och inte svart. Men jag vet att om jag gör en helt matt ögonsminkning så är det jäkligt snyggt med vitt och svart. Men, jag har inte gjort sminkvideor på jättelänge, tror jag, när den här videon släpptes. Den här släpptes ju dagen efter jag spelade in den, tror jag. Just det, då släppte jag också mascara. Och där, jag är ju en mascara-användare av rang. Den här ser bra ut. Jag använder ju inte lösa fransar, så vi kommer se väldigt tydligt vad jag tycker. Och sen 3 ögonskuggsborstar. Som känns jättebra. Min hudvård från Mantle är snart på väg att ta slut. Sjukt ändå att de kommer att ta slut samtidigt, ni får se det. Glow Serum. Jag känner mig lite extra torr på senaste tiden. Vilket inte är nice såklart. Men jag tror att jag måste gå tillbaka till Luna. Alltså det är The Chill Cream. Ett nattserum med typ lite retinol i. Från Sunday Riley. Där jag... Man vaknar upp i alla fall. Med världens sjukaste glow. Jag tror att jag måste gå tillbaka till det. Jag tror att jag har det här i lådan. Annars får jag bara försöka skaffa dem lite. Men mamma, vem är inte torr nu? Men det är i alla fall hudvårdsrutinen idag. Så de produkter jag kommer använda nu. Vi tar lite Clarin. Det är... Det som har legat i necessär och som jag har använt då mycket på senaste tiden. Och som jag verkligen har gillat. Men fokuset är ju såklart på Loud Cosmetics. Alltså, jag tänker att vi kör bara igenom det här väldigt snabbt. Och det känns inte som att jag har pratat med er. Jag har liksom bara gjort en massa konceptvideor. Och de är ju väldigt så tidlösa. De är ju sådana videor som egentligen kan ses när som helst, för att jag pratar inte om någonting i samtiden. Primer från Budgie. Gud, jag ser lite svullen ut. Men alltså, jag sover så bra nu för tiden. Jag vet inte, det kanske är för att jag ibland sover borta. Och att man... I alla fall, ja... Klart man ska vara bättre hemma hos sig själv. När man är själv, speciellt så här i början. När man träffar någon, då kanske man inte är så bekväm under hela sömntiden liksom. Så jag bara längtar till att jag ska gå och lägga mig, att jag ligger där i min säng, somnar till typ Love Island eller någon annan serie. Och sen vaknar upp och bara, också för att jag inte gymmar 06 hela tiden. För det var fruktansvärt. Foundation. Då är det då Natasha Denona Foundation X Plus. Har jag gillat mycket på senaste. För den ger en lite mer så här glow men ändå matt finish. Gud vad jag är blek i ansiktet. Jag ska försöka matcha min hals. Jag har färgen 30W. Jag tror att den här är ganska bra färg på mig. Ja, det är det. Älskar. Nej, så jag sover bra. Så för er som bara, men gud Johanna, du kommer gå in i väggen. Nej. Den här veckan har jag inte alls mycket att göra. Det känns så himla skönt. Jag kommer ha tid för återhämtning, träning. För det är typ inga event. Jag har en inspelning imorgon med Evelina Forsell. Så himla roligt. Och hon är kompis med Felicia Aveklev. Så vi kanske använder oss av den paletten imorgon. Och gör helt olika sminkningar. I och med att jag och Evelina Forsell har ju pretty olika sminkrutiner. Kan man ju lugnt säga.
Den här svampen suger upp en del. Man kanske borde. Ja. Så att. Ja, vi får se. Vad jag föreslår. Men annars har jag inte. Jag har typ ingenting planerat i helgen. Det är så skönt. Det känns som att så här. När man dejtar någon ny så vill man gärna liksom ses ofta. Men alltså jag springer iväg på så mycket grejer. Alltså i form av event eller någon familjemiddag eller alltså sådana saker. Så ja, man vill ju bara ha de här långa dagarna tillsammans. Men det blir inte så. Men det kanske gör också att man inte går för snabbt fram. Och att man inte kommer att trötta på varandra för snabbt. En favorit på senaste tiden är Iconic London, deras concealer. Jag har i färgen Fawn. Varför har jag Fawn i en annan produkt också typ? Jag försöker att inte ta så himla mycket concealer. Jag tänker, jag måste ha concealer liksom. Den här är så himla lätt och den blir liksom speciellt i kombo med löspudret. Alltså jag tycker att den här är så fin. Det är också en underskattad produkt som inte så många har, antar jag. Vi tar Nudis, all over face color, okej. Okay. Bondi Bay. Och ni ser, jag låter min concealer torka lite innan jag sätter med puder. Det är lite nytt. Då har det varit så jäkla mycket kläder på min kanal. Känns som. Vad ni tycker om mest? Tycker ni om när jag har sån här sit down make? Alltså jag frågar här i varje video. Ni bara, alltså vi säger ju hela tiden. Men det känns som att det kanske lite ändras. Det är ju satisfying att bara se någon bli snygg och sminkad liksom. Det förstår jag. Vi går in med nude sticks också i färgen Poppy Girl. Vi tar bara samma borste. Och den här spegeln är från Drunk Elephant som jag fick i bud. Jag ska åka och äta frukost på Lycke. Jag vet inte vad det är för ställe. Men typ jag tror att det är en hotell. Så det blir kul. Så 9.30, klockan är ju 8.27. Jag ska åka om typ en halvtimme så jag hinner. Eller gör jag det? Jo, men 11.45 minuter ska jag åka. Så. Jag är ju inte så mycket kvar. Så favoritlöspuder har varit Tarte. Och så tar jag det med en sån här LH Cosmetics. Och bara duttar in. Sådär. De här två tillsammans är, alltså ja, det creasar inte. Det sitter så himla bra. Så liksom inte alldeles för torrt ut. Jag gör ögonbrynen och ögonsvisbas lite snabbt. Från Beauty Act och MAC Paint Pot. Nu har vi kommit dit som ni alla längtat efter. När jag ska testa ögonsvispaletten. Så vi börjar med borsten E2. Väldigt fin detalj, det är liksom ingraverat här. Allting är veganskt, cruelty free och recyclable. Vilken skugga ska jag köra? I och med att jag ska ju inte på något event så kanske inte ska köpa världens sjukaste sminkning. Men ändå. I'm still a beauty influencer så jag kan fortfarande ha sjuka ögonsminkningar. Vi börjar med Lazy. Med ja, E2. Det gjordes ju lite swatches igår. Men det säger ju inte jättemycket. Den är inte så pudrig.
utan normal pudrig skulle jag säga. Jag slår av lite på handen för att bara känna av produkten. Ja, hittills. Gud vad så länge sedan jag recenserar en ögonsplätt. Känns helt normal. Ja, lägger i ytterkanten. Blandar upp. Och sen blandar in. Ja. Första skuggan, inga problem. Jag undrar liksom vad planen är. Alltså när kommer nästa lansering? Kommer den liksom om typ någon månad? Eller kommer den om ett halvår? Eller... Det är så spännande att bara se hur deras lanseringsplan ser ut. Eller lansering, men deras product launch planning. Ja. Jag bara översatte det jag sa, va? Ja. Ingen som helst problem. Oh, jag vill gå in med... Jag vill få det här lite varmare, för det är rätt kallt nu som ni kan se. Jag vill gå in med Loyal. Jag känner också den här rosa, men vi går in med Loyal, samma borste. Och bara... Ja, egentligen går typ över. Då blir det en liten varmare ton. Jag ska försöka använda så många skuggor som jag kan utan att det blir för wild and crazy. Eller hur? Gud, vad kostar den här? Det har jag ingen aning om. Det har de inte gått ut med. Vad tror jag? Jag tror den kostar typ så här 500. Det är ju 12 skuggor. Rejäl spegel i näsa. Jag tror kanske 500 kronor. Det var väl vad Kajas kostade typ. Jag tänker att det här är typ lite samma. Looking good so far. Nu har vi det här lite blandade. Jag vill gå in med Logic på en mindre borste E3. Den var lite pudrigare. Men då är det bara att slå av lite på handen så att man inte får för mycket pigment på ögat. Oj, oj. Faller ner lite under ögonen. Och du ser att jag duttar in. Och sen blandar in här i kanten. Jag känner absolut att jag kommer gå tillbaka med den här gula skuggan. För att blanda in. Oj, oj, oj. Jag älskar den här skuggan. Nu har jag lagt ganska många skuggor på varandra. Men det är inte så att de lägger sig konstigt. För alltså, ibland när man lägger för många mattor på varandra så bara så här. De typ ändrar färg. Bara beter sig skevt. Men det känner jag inte med de här. Det här är en bra skugga för mina ögon. Jag går in med första borsten och den lagom. Och bara blandar ut här. Nu kommer det här bli väldigt snyggt med en guldig skugga på locket. Det är en väldigt unik palett. Det är väldigt få som har den här typen av skuggor som sin första palett också. Väldigt imponerad och liksom vågat att göra något sånt här. Ska vi testa en skimmerskugga? Ja. Jag går in med Flawless och tar ett finger. Oj, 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 vad fint. Oh my god. Men allting fungerar oftast väldigt bra med ett finger. Men det här var helt perfekt. Gud, vad skakig. Går in med Lust med bara en annan borste som är lite mer precise. Och lägger den här. Oj, oj. Vi ska gå in med den allra minsta borsten, E1. Och gå in med Lasting, den här lite mörkare. Och lägga den på... Alltså otroligt pigment.
Lägga lite närmare fransraden. Jag vill också gå in med lite, lite svart. Men alltså den här borsten är lite, lite stor. Jag bara duttar på. Alltså det är jättemycket pigment. Jag bara duttar i och det kommer så mycket. För att bara göra lite mörkare överallt. Lite dutt och sen slå av lite på handen. Och främst här längs fransraden. Men också gå upp lite grann. Ah, jag tycker det här är så himla himla fint. Jag vill ju göra en rosa och röd sminkning. Men det kanske jag får göra på Instagram. Och allt försvann i och med att jag hade lite lite löspuder kvar. Nu ska jag testa mascaran här. Eller jag gör klart resten av ansiktet. Och sen så gör jag mascaran. Så. Alltså jag har glowat på. Alltså det här är nog ingen spray man ska ha på smink. Men jag älskar den på smink. Alltså ni ser att mitt smink ser så himla naturligt ut. Kanske lite väl glow. Men ja, det här är Laneige Cream Mist Broom. Alltså det här är typ en toner. Eller jag vet inte. Men jag älskar att använda den som en bara glow spray. Nu ska vi gå in med mascaran. Och bara om jag tittar på. Den är. Jag vet inte vad jag gillar för mascara nu för tiden. Om jag gillar såna här silikon. Mascaror eller plast eller ja. Eller om jag mer gillar liksom mer fluffy. Men vi får se. Jag hoppas ni ser. Separerar. Inte blöt. Absolut mer torr. Man får absolut bra längd. Jag vet inte egentligen vad den här ska göra. Made in Germany. Natural mascara. Okej. Okay. Så den ska vara natural. Men nu börjar det bli klumpigt här. Och det gillar jag. Ser ni? Sån längd. Börjar liksom längst ner på fransen. Och sen just wiggle it up. Och gud vad det är. Vi tar ett lager till. Vilket egentligen inte behövs. Sådär, jag är nöjd. De är långa och klumpiga. Precis som jag gillar. Alltså för fara vad det är för någonting som kittlas här. Och så har vi en helt ny Urban Decay All Nighter. Och så här är det. Om man, alltså... Om ögonskuggan håller bra eller inte, det har egentligen inte att göra med själva ögonskuggan. Utan egentligen ögonskuggsbasen och vilka sprayer man har ovanpå. Och samma sak är det om mascaran lägger sig typ under. Så har det oftast att göra med typ om man har sprayat på massa och liksom det blir fuktigt på fransarna. Eller liksom här under. Och inte egentligen så mycket med mascaran att göra. Och mina fransar håller sig uppe hela dagen. För att jag har naturligt böjda fransar. Men oh my God, om man bara kollar på ögonskuggan och fransarna nu så tycker jag att det ser så så bra ut. Men alltså jag tycker det här är så så fint. Jag tycker att det är en sån unik palett och jag blir liksom vårig, lite pirrig av den. Den här rosa Lovesick och tillsammans med Longing kommer vara så så fin. De två tillsammans med den. Jag kommer göra mer på Instagram om ni vill det. Och så kanske en hel matt sminkning med den här vita på locket istället för en skimrig. Så ja. Nu är klockan 3:30. Och ja, jag tog lite för mycket spray. Så ni ser att det liksom hamnar på mascara nedför. Det är inte mascaras fel. Utan det är att jag har varit oljig under dagen. Jag är världens mest oljiga, glowiga bara. Så det är för kanske lite för mycket spray. Men jag tycker att den här ögonskuggspaletten är så så fin. Jag är så taggad på att... bara använder mer mascaran.
så himla fin. Det har liksom inte ramlat ner någonting som inte beror på något annat. Borstarna. Men ja, så här ser det ut nu. Så jag hoppas i alla fall att ni tyckte om den här videon. Så ses vi igen på söndag med en till Sephora-video. Puss och kram!